Det enda ätbara är spillning från passerande kameler. Lukten lockar till sig dyngbaggar från flera kilometers avstånd. För dem är det här manna från himlen. Dyngbollen ska bli föda åt skalbaggens larv. Men den här baggen har ett problem. Om spillningen ska hållas ätbar måste den grävas ner i fuktig jord. Och sån är inte lätt att hitta här. Den här dagen har temperaturen redan stigit till 15 grader sedan morgonen. Ödlan undviker den stekande sanden. Några decimeter över marken är det betydligt svalare. Att putta bollen backande är säkert det snabbaste sättet att hålla den i rullning. Men det finns förstås en nackdel med metoden. Det är svårt att se vart man går. Nu har dyngbaggen stora problem, fångad mellan två sanddyner. Men hennes drift att rulla är obeveklig. Nu är det 41 grader varmt och snart kommer skalbaggen att grillas levande. Hennes överlevnadsinstinkt visar sig till slut vara starkare än fixeringen vid kulan av kamelspillning.